Hej! Välkommen till Sailing Vessel Heart of Gold. Vi har seglat cirka 1100 distans och varit ute i 8 veckor sedan vi gav oss av från Öckerö i slutet på augusti. Vi börjar nå slutet på Engelska kanalen och Biscaya hägrar. I förra avsnittet gick vi från Guernsey till Tréguier i Frankrike och upplevde en del av vad Bretagne har att erbjuda. Vi påbörjade sedan seglatsen mot Brest som vi fortsätter på i detta avsnitt. Det blir en händelserik seglats med saknade båtar, delfiner och mycket mer. Prenumerera och gilla gärna avsnittet. Och så det nya på YouTube, Hypa. Så har vi då kastat loss från Tréguier i Bretagne och är på väg mot Brest. Det är en bit ut i floden innan vi kommer ut till havet. Men det är en riktigt härlig morgon, lite kylig med morgondis. Nu går vi över här då. Nu ska det vara 8 meter. Nu vet du hur mycket skillnad det är så det ska gå bra. Nu har vi upplevt hög- och lågvatten här med egna ögon så att vi börjar känna oss lite trygga med navigationen. Vad fint det är nu. Mm. Verkligen. Känns som klockan är tidigt som fan på morgonen, men hon är 10 liksom. 10. Mycket att filma och titta på vägen ut till havet. Det är många som ankrar sina båtar i floden eller ligger på boj. Så ligger båt hela vägen från Tréguier och ut till havet. Vissa båtar är väl mer välskötta än andra kanske. Dags att börja göra sig redo för havet. Nu är vi på väg ut från Tréguier. Kommit ut i havet. Vi skulle väl varit här för 3 timmar sedan kanske. Glömde ställa klockan igår och vaknade klockan 8. Men det var rätt skönt det med och vi fick ett himla fint ljus här ute. Nu när vi gick ut lite senare så att det är helt okej. Ja, vi får se vart vi går idag. Nu då. Det kan bli Roscoff eller Aberlach, men vi får se lite grann. Det ska bli skaplig vind här ute så att vi har tagit ner bomkapellet till storseglet, men jag tror det blir försegel bara i och med att vi har medvind då. Så ser vi vart vi hamnar lite grann. Brukar försöka planera för lite olika alternativ innan vi ger oss av. Vi går för motor. Det är en båt framför oss. Han är ihärdig och kryssar ut mot vinden. Vi har väl lite mer bråttom så att vi väljer att gå för motor tills vi kan falla av. Så är det dags att få ut förseglet. Det får räcka med det idag, som sagt. Det kommer att bli bra vind och vi kommer att ha en rakt akter ifrån. Säg bara till. Ja, Eller jag kan väl släppa nu kanske. sådär. Så kör vi. Håll emot lite så slipper jag. Sådär, då har vi vind i seglet. Ja? Skotar hem seglet lite till. Vi kommer att behöva ta lite höjd innan vi kan falla av. 10:42 är motorn av. Mm. Ja, vad skönt. Seglen är satta, eller seglet i det här fallet. Ja. Ska man segla med vinden rakt bakifrån så är det nästan bara mer jobb med storseglet uppe. Har du skönt? Ja. Den värmer gott. Ja. Det ser ut att bli en riktigt härlig dag på havet. Lagom varmt. Så där, då är det dags för en liten jipp tror jag. Är du med och släpper där? När jag lägger över.
Vi får in vinden från andra sidan. Jag trodde faktiskt vi skulle ligga på den här bogen, men jag tror det blir svårt. Hur går det? Nej, nu kommer den. Släpp. Ja, släpp. Nu. Så. Snyggt. Skulle vi haft spinnackern igång egentligen? Det ökar. Ja, det här blir jättebra. Både vind och ström ökar. Hastigheten på båten ökar och vi gör ibland uppåt 12 knop i surfarna. Det är en härlig känsla. Höjden på vågorna ökar mer och mer och det är en härlig känsla att forsa fram. Det är svårt att göra vågor och fart rättvisa, men det är helt fantastiskt när båten är i sitt rätta element. Trots vågor och fart känner sig besättningen lugn och trygg och kan ta det lugnt i sittbrunnen. Vi gör god fart mot Chanel du Four och den franska kusten, den bara forsar förbi innanför oss. Allting stämmer idag. Väder, vågor, vind och strömmar. Här, på väg in mot Roscoff. Vi har väl, vad är det nu då? 1,5 distans kvar. Sen vi hittar inloppet här. Vinden har ökat lite grann. Så 10-11 meter per sekund. Ja, du har piren som kommer ut här. Så vi ska in bakom där. Som vanligt alltid skönt att angöra en ny hamn i dagsljus. Därför vi väljer att gå in i Roscoff och inte fortsätta. Drar igång motorn för att kunna stötta med den och kollar naturligtvis kylvattnet som vanligt. Ja, vi går upp lite mot vind här så tar vi ner eller tar in. Är du med? Ja, kör. Roscoff Marina. This is Swedish sailing yacht, Heart of Gold, Heart of Gold. Visar sig att hamnkontoret är stängt på söndagar, så ingen som svarar på radio. Det är alltid lika spännande att gå in någonstans när det rullar så här. Vilken jäkla pir, va? Det är lite sten. Roscoff är ingen naturlig hamn utan helt byggd av pirar som skydd för havet. Vi kommer in i den yttre hamnen och siktar sedan på att gå in i fritidsbåtshamnen. Roscoff Marina. This is Swedish sailing yacht, Heart of Gold, Heart of Gold. Inget svar och lite svårt att se vart det är vi ska ta vägen. Vi får ringa då. 00 Harbor Office. Frågan är vad som är gästplatser och vad som är fasta. You know if there's a visitor? Visitor? Ah. Okej. Sen satt det i och för sig ganska stora skyltar på pålarna. Men små platser, inte för en 46-fotare. Ja, men det är visitor där, va? Jag måste gasa nu. Vind och ström trycker på lite grann. Så vi gasar till så att vi kommer runt och inte trycks upp i piren. Får säga till Pia så att hon inte tappar balansen framme på fördäck. Jag vill bara komma runt.
Det har liksom lite vind att ta hänsyn till också. Där uppe står det Visitors. Har du satt en mittentamp eller? Vi backar in mellan besöksbryggorna för att försöka hitta en lämplig plats. Ja, vad ska vi göra då? Jag går in och kollar här. Ja, vi kanske ska prova att lägga oss där. Det är bara så det är tillräckligt djupt. Det hade varit skönt med en hamnkapten som visar vägen i det här läget. Men tror du inte vi stoppar upp alltihop då eller? Är de större de platserna på andra sidan eller? Vi snurrar runt en bra stund innan vi beslutar oss för att lägga oss vid bryggan här. För det är verkligen visitors in här liksom. Det är väl för tajt för att läggas utanpå den här eller? Ja, vi lägger oss där på den. Så ser vi om vi får plats. Eller så lägger vi oss bara in här. Vi klarar ju en natt alltså. Jag tror vi backar in här. Beslutar oss för att ta en vanlig plats med ett finger på besöksbryggan. Vi är lite för långa egentligen, men vi tror att det funkar. Vi får förtöja oss ordentligt. Nej, det gick inte. Kom lite fel i första försöket, så vinden tog tag i oss och drev oss ner mot grannbåten. Vi gör ett försök till. Lite mer höjd uppåt vind och lite mer fart så går det bra. Har du satt den? Du kör framåt. Så där, då har vi fått en tamp i bryggan och bara lägga på motor så håller vi upp båten mot vinden. Nej, det funkar i natt. Svarar de inte så får vi göra det bästa av det liksom. Så sätter du den i fören där. Och så kommer du tillbaka till mig. Det blir väl bra. Ligger vi i Roscoff. Blåser en del. Ligger på besöksbryggan här borta. Lite mycket tilläggning idag i vinden, men det gick bra. Det här verkar vara en helt konstgjord hamn. En jättepir. Kort besök i Roscoff. Vi går imorgon igen, så vi bara in och ska försöka hitta någon liten restaurang här. Häftigt kyrktorn. Coolt solur på kyrkan här. Så stod vi och funderade på, den är ju 4, fast klockan är 6 här, men UTC som den verkar vara. De kanske inte visste vad det var. Det är 15:59.
Så den stämmer ju spot on. Nu är på väg hem. Det här med fall som slår i masten. Ja, det är ju bara att släppa när man är i Frankrike. Nu har vi kommit hem till båten. Nu ska vi ner och mysa lite. Sen ska vi gå vid 8 snåret imorgon. Då går vi till Brest. Det är planen. Jag vill fråga var Pia är någonstans. Måndag 13 oktober. Kaffet är på gång. Och det är fortfarande mörkt ute. Men vi ska gå här om en timme ungefär och då ska det börja ljusna. Sitter och planerar lite. Kikar igenom reads. Vi ligger ju i Roscoff och vi ska gå till Brest, det är väl tanken då. Så det är ungefär 67 distans enligt tabellen här. Men mest av allt så är lite intresserad av strömmarna här så att vi inte har för mycket varken med eller motström när vi går igenom Dufour. Det ska man inte ha för då kan det bli väldigt mycket vågor. När är det högvatten i Dover? Då är det oktober, det är 13. Det är högvatten i Dover 15 och 21. Och sen är det ju 2 timmar då. Det är 1 timme skillnad. Det här är ju UTC då till CET. Och sen är det 1 timme till för sommartid. Så 15 och 21, 16 och 21, 17 och 21 då. Borde det vara högvatten om jag räknar rätt. Och så 17 och 21. Då har vi ström med oss. Ja, men det kommer att bli bra det här. Tror jag. 17, 16, 17. Ja, någonstans där. Vid 4-tiden. Om man tittar på strömpilarna här så är det så lite ström som möjligt genom kanalen där då, eller genom sundet. Så ja, det ser väl ganska bra ut tidsmässigt. Så vi kommer att gå här vid 8 snåret då. Så kommer väl att vara där ungefär då. Och sen ska vi kolla lite grann på Brest här också. Cheval du Four har vi här. Det är egentligen bara en genomseglingskarta. Inte så mycket mer information. Och sen har vi Brest. Har vi här då. Ja, vi ser vart vi ska gå. Vi brukar alltid titta igenom reads för att checka hamnarna som vi ska in i eller potentiellt går in i för att ha en plan B eller C. Yes. Funktionskontroll av bokpropeller. Jag försöker använda den så lite som möjligt, men bra att veta att den fungerar. Hur är det då? Jodå. Ja? Jodå. Det blåser därifrån? Ja. Ja. Men jag tänker vi släpper den näst sist. Den gråa? Ja, och så lägger jag motor som vi håller upp mot den. Mm. Så släpper den och sen släpper vi den. Mm. Okej? Yes. Du kan nog lägga i växeln förresten. Lite grann bara. Lägg i första hacket där. Ja. Så vi inte går i bryggan här bak. Mm. Med vinden in från styrbord så väljer vi att ha kvar en tamp i akten på styrbordssida. Så vi kan köra på motor mot och hålla upp båten i vinden in i det sista. Där är förtampen. I och med det så kan vi plocka ner fändrar och göra i ordning precis allting innan vi går. Så. Bra.
släpper du bara på den. Så. Men nu man känner att fan vad gött att det inte regnar hela tiden. Ja. Att det är blött. Ja, hoppas vi kommer till Brest idag då. Ja. Om inte jag har stoppat ner fänderna på mitt sätt. Nej, jag vet. Det Går det inte att stänga? Det är som ditt hus ska ha det. Gott med lite kaffe innan det är dags att segla. Vi går ut genom ytterhamnen och sen är det öppet hav. Vi väntar en liten stund med att sätta segel tills vi har kommit runt och rundat några gryndor. Ja, släpp. Så. Vi har seglat totalt 1750 distans med båten. 1100 av dem sedan vi lämnade Öckerö. Bye bye, Roscoff! Fint är där inne. Japp. Nu ska vi försöka att gippa lite här. Så över förseglet på andra sidan. Utan att, ja, vi försöker. Utan att masta av båten. Ja. Så, nu. Så. Kan vi se att det blir lite blött här inne. Fick en ganska stor våg som kom ikapp båten och stod in i sittbrunnen bakifrån. Det är första gången vi har fått en våg in i båten. Ännu en helt fantastisk morgon på havet. Solen har gått upp och dagen väntar. Vi får ett pan-pan-meddelande från kustbevakningen. En båt är borta, försvunnen. Vi försöker att förstå vad meddelandet innebär, men vår franska är inte tillräckligt bra. Efter en stund hör kustbevakningen av sig. Heart of Gold, here, over. Okay, good morning, sir. I have a question. Did you have my security message on channel 16 last 2 minutes? I did. Unfortunately, my French is not that good. Okay, sir. I am requesting information because I'm looking for sailing vessel approximately 1 to the sisters. I don't have any position of this vessel. No, I have not seen any sailing vessel since we left Roscoff this morning. Okay, welcome here. And what is the We left Roscoff at 8:30 this morning. Thank you very much for all information on the cooperation. If you have more information or if you see anything, let us know and call HMBC for the company emergency, okay? I will certainly do that. Wow, han simmar under båten. Första delfinerna hälsar på. Det är en riktig milstolpe och seglats. Wow! Woohoo! Ja, vad roligt. Mirageplan ut och letar, antagligen. Ner under däck för att fixa lite kaffe och fixa lite andra bestyr. Hon går fint i sjön och inga problem att vara där nere. Spännande!
förmiddag här, eller morgon. Vi har blivit anropade av kustbevakningen. Det är en båt som saknas. Som skulle gå till Roscoff från en hamn lite längre västerut, dit vi är på väg. Så de undrar om vi hade sett någonting. Det har vi inte gjort. Sen har det varit franskt jaktflyg, Mirage, eller spaningsflyg. Uppe här och fart förbi några gånger, så att antar att de letar efter båten. Och sen är det även något propellerplan här alldeles nyss. Sen har vi sett delfiner. Så det var superroligt. Första gången de har liksom cirklat runt båten. Så. Och sen har vi gjort hål på vår Bimini. Lite skav sådär som vi fått. Vi måste börja tänka till lite innan vi gör saker, tror jag. Lite mer. Lite för mycket såna här grejer som går sönder. Så nu har vi det också på reparation här. Vi får dra fram symaskinen någon kväll här. Måste få ta på sån duk bara. Så att vi kan laga både Lazy-bagen och Biminin. Och det är väl säkert lite annat som behöver lagas också. Ja, men annars så det flyter på. Vi har cirkus 25-30 distans till Chanel du Fort när vi ska vika av lite mer söderut. Strömmen börjar avta så att vi har inte så mycket motström nu, vilket framförallt märks på vågorna. De har lugnat sig lite och farten börjar öka då över grund. Så nu gör vi 5,5 knop över grund istället. Vi har legat på 4,5 knop här tidigare då när vi har haft motström. Så att, ja, so far so good. Men ja, delfinerna är helt fantastiskt. Och just det, vi såg en tonfisk här också. Tror vi det var. Dra iväg. Så att, ja, spännande morgon. Vi letar vidare. Ja, vi letar vidare. Vi spanar efter den här båten också. Så kikaren är framme här och så sveper vi med jämna mellanrum. Den var bäst idag. Ja, det är som sagt riktig slösegling. Men det är riktigt bekvämt att bara ha förseglet. Seglet är lätthanterligt. Vi är på väg in i Chanel du Fort. Vi passerar fyren här alldeles snart. Le Fort. Och då har vi ju klarat av Engelska kanalen kan man säga. På väg mot Brest och sen vidare ner i Biscaya. Jag har varit ute i 7 veckor i lördags. Så 7 veckor och 2 dagar här. Och det har varit helt fantastiskt. Det har gått över förväntan skulle jag säga. Och vi har ju ändå tagit det lugnt. Vi låg nästan en vecka i Tréguier. Vi låg 4-5 dagar på Guernsey. Och vi har legat i Amsterdam. Ja, och tagit det lugnt. Det ska bli spännande att se vad Biscaya erbjuder. Planen är ju nu att gå ner längs kusten då. Ner till Sable d'Olonne och La Rochelle. Dit vill vi ju. Så ska vi väl kanske göra lite båtfix där nere. Innan vi fortsätter ner mot Spanien. Och späckhuggarland, ja. Det är väl ingenting vi ser fram emot. Men vi har väl lite planer för det också då. To be continued. Så vi är på väg nu. Jag tror vi matchar tidvattnet som sagt i Chanel du Fort ganska bra. Det ser ut som klockan är 3:15 nu. Och vi kommer att vara där nere vid 4:30 och det är då det ska vara slack. Vi lämnar Engelska kanalen och närmar oss Phare de Fort. Fyren som står som inlopp till Chanel du Fort. Tack för att ni tittade och ha det så fint.